Tittar på nästa nu då. Löser följande ekonsystem grafiskt. Använd graferna här bredvid. Så vi ska titta på A. Så måste vi ha X och Y. Okej, om vi ska titta på 4X. Alltså det är ganska brant. Och sen negativ. Så det betyder den där punkten vi pratar om. Alltså den röda och den. En som är negativ där och en som är ganska brant. Så det måste vara den svarta och den röda. Och då möts de där, den punkten. I x är 1 och y är 3. Okej. B. Samma sak där. Vi har x och y. Vi ska titta. 2x. Brant och inte så brant men inte negativ. Oj, nu såg jag inte den där. Så vi ska titta. Om vi skulle dividera båda led med 3, så har vi y är lika med 2 tredjedelar x minus 1. Så börjar man i minus 1. Och då börjar man. Och då pratar vi om den blåa. Den här är blå. Linjen. Och 4x är fortfarande den röda. Den branta. Så vi pratar om den punkten. Så pratar vi om 0 och minus 1. C. Vi har inget annat val. Det spelar ingen roll om vi ska göra den här eller inte. Men om vi tittar för att vara säker. Så tar vi. Om vi minus x där. Minus x. Så har vi y lika med 4 minus x. Så den svarta då. Vi pratar om. Och den här, om vi adderar 2x, 2x där, så har vi 3y, det här är 0, så har vi 2x minus 3, dividerar vi med 3, dividerar med 3, som vi har gjort innan, y är lika med 2 tredjedelar x minus 1. Så pratar vi om det blåa, så det måste vara den punkten. Så har vi x är lika med 1, 2, 3. Och y är lika med 1.